Ja, Johan Hedin, Centerpartiet. Ni fick besök i justitieutskottet idag av rikspolischefen. Vad gjorde han där? Han redogjorde för polisens svar på en hel del av den kritik som har kommit fram den senaste tiden. Vilken typ av frågor ställde ni till honom? Det är framförallt två saker som oroar mig. Och det är dels att de väntade effektivitetsvinsterna uteblir. Och dels också att det var meningen att det skulle bli fler arbetare polistimmar ute i lokalsamhället. Men det har inte heller blivit. I Expressen kan ju idag berätta om hur medborgare och invånare påverkas av det som händer inom polisen. Bland annat så berättar vi om hur, till exempel ska jag ta upp här, hur en PKC-operatör vid polisens kontaktcenter alltså fick order att inte åka på de tillfällen när någon hittar farliga föremål. Alltså, hur ser du på det här? Det är ett exempel av många olika. Hur ser du på det här? Alltså, det är fullständigt oacceptabelt. Så kan man inte ha det. Polisen måste vara till medborgarnas tjänst när medborgarna behöver hjälp. Så att, och det här är bara ett exempel på alla de sakerna som vi har hört om på senaste tiden. Och sen så, som svar på det så får vi att ja, det har vi sett, titta på statistiken och det har inte blivit värre. Men alla som hör av sig till mig och alla som skriver hit och ringer hit och hur det ser ut i den allmänna debatten ger en ganska entydig bild av att det finns stora problem inom svensk polis. Och om man då tittar på rikspolischefen, vad har han för del i det här? Skulle jag säga, hur stort ansvar är hans och har du förtroende för honom? Det är inte mitt jobb egentligen att tillsätta eller avsätta chefer, utan det är regeringen. Men jag räknar med att de får svara på de frågorna när de kommer hit snart för att svara på frågorna ur deras perspektiv på samma saker.